Ja, då blir det kaffe. Det blir kvällskaffe. Ja. Och Engre Törn har på att lugna ner sig mot kvällen. Ja, nu står vi vid torpet och ser det från storasparna ifrån sjösidan. Och det är som det ser ut idag. Jag har aldrig trivts med det när det moderniserats på det sätt som vi ser det. Och jag hoppas att det ska komma den dag när det kommer att ändras till den gamla torpstilen. För det tror jag att Albert skulle vara nöjd i sin himmel om det ordnas upp. Så det blev ett spröjsade fönster så som det var förr. Det är då min mening, jag har sagt det tidigare. Ja, nu säger jag. Vad ska man hitta på efter allt detta? Vivaldi, hövdingen och nu. Men det går mot solnedgång. Jag tror att jag tar en sommarnatt för den delen. Är ensam här och det är en björn, en mjukfotad som går runt i sommarnattsskymningen. Lite smålufsigt och tittar i backen. Det är en björn som är barfota. Det är vännen Albert. Han har lovat skriva någonting och då blev det så där. Jag har berättat så många gånger här på den här kvällen så det blir säkert återupprepningar, det är det jag är rädd för. Men det jag själv trodde som inte författare att det ska bli spännande och bli bekant med en sån där, det är ju snart 50 år sedan. Och som kan det, som är författare, som har skrivit redan så många böcker. Han bara sätter sig väl vid skrivmaskin här inne eller borta vid skrivarstugan. Och så smattrar det till. Och så har han skrivit en novell eller ja, en bok kanske. Nej. Som han gick här och lufsa och grunna. Och jag lärde mig mycket, mycket snabbt. När han bar sig åt på det sättet. Då skulle man vara väldigt diskret mot Albert. Att han fick gå för sig själv. Man kunde finnas i närheten. Han såg en inte. Han bara lufsade runt här någonstans. Gärna ut till båthusudden. Där älskar han att vara. Många gånger, även nattetid. När det nu var en vacker sommar. Att han slängde ett nät över axeln. Och lufsade iväg. Med sin mjuka gång. Han gick annorlunda än de flesta. Det vill jag påstå. Och det där med att gå barfota. Det var vad han kände för. Och berätta ibland. Hörrni, det har nämnts som nykterhet här. Och eftersom jag nu är en bland de sista. Som hade rätt mycket att göra med den Albert Viksten. Så kan jag tala om när vi höll på det här året 1958 från tidig vårvinter och till senhösten med den där boken. Jag var här 48-49 gånger vad det var det året. Och man kom igång både på det ena och det andra sättet. Hustradel följde med vissa gånger. Och sen Albert han hade en vana. Han hyllade mycket. I sin ungdom och ungdomsår att han var IOGT-are just där i Sollefteå. Men det hände väl någonting för han blev det inte genom hela livet. Och det kände han villigt och glatt. Och när det nu var en middag här på torpet, han kanske till och med hade kanadensisk näver. Det finaste av all näver jag har sett. Och så gjorde han hur mycket vardag det än var, det hela så festligt. Med att göra ett litet visitkort eller vad vi nu ska kalla det med namnet. Och någon blomma i färg. Och så la han den där så fint. Tallriken kanske för en fiskmåltid.
Han var ju storfiskare. Felet var, brukar han säga, han hade alldeles för korta armar för att kunna berätta. Jo då, middagen satte igång. Han skulle alltid ha mycket gräslök med när det gällde sådana där fiskrätter och annat som han ju var specialist på. Och så kom det stora ögonblicket när han till de två IOGT-arna: jag undrar om jag vördsamt kan få anhålla om att taga en liten nubbe till denna fina måltid. Vi grunna, fundera, diskutera, kom till den slutsatsen att författaren herr Albert Viksten troligen inte vid det här tillfället var riktigt på varv för att få denna lilla nubbe. Det blir avslag. Mumlar han. Och så börjar vi att diskutera. Och så, innan det var färdigt, så fick herr Viksten, författare, tillstånd att taga den där lilla grejen. Och ni skulle se hans leende då. Så där, ja, kalla det barnsligt, säg vad ni vill. Men det förgyllde vardagen med detta, de små goda skämt, alltid goda skämt. Ja, en björn kan brumma ibland, det gjorde Albert upp. Vi var osams vissa gånger, men på ett givande sätt. Vi gav och vi tog, hade lite olika åsikter ibland, men desto mera lika däremellan. När det gällde detta med miljön, han var ju långt före alla andra. Han var för långt före. Drama i norr.